21 december, nyårsafton. Klockan slår 12 och över hela världen firar man det nya årets ankomst. Man minns året som varit, man skålar i champagne och ger varandra nyårslöften. Hopp och glädje i alla länder över hela jorden. Men sätten som vi firar på kan ändå vara väldigt olika. Här i Finland, till exempel, så skjuter vi raketer, vi badar bastu och smälter tenn för att göra nyårslyckor. Men det är det faktiskt inte många andra som gör. Nej, det finns faktiskt en massa andra sätt att fira. Häng på här. Nå, man kan förstås fira nyår precis hur man vill egentligen. Men i Colombia, i Sydamerika, där brukar folk ha på sig underkläder i olika färger. Hola, amigo! Har man till exempel gula underbyxor på sig vid tolvslaget så betyder det att man kommer att få mycket pengar. Muchos pesetas! Muchos pesetas! Oj, oj, oj! Och har man gröna underkläder så har man tur. För det betyder att man ska få vara frisk som en nötkärna under hela året. Och ifall du har fått ett hemligt Alla hjärtans dagkort, så är det bra om du har något rött på dig. För det betyder tur i kärlek. Och ifall du är en sån som drömmer om fred på jorden, då ska du ha vita kalsonger på dig. Hoppsan, hoppsan. Shit happens. Ja, jag säger då det. I USA däremot så bryr man sig inte så mycket om färgen på underkläderna. Nej, för där har de en helt annan idé om vad man ska göra. Jepp, jepp. När klockan slår 12, då ska man nämligen pussas. Cool. Det är så romantiskt. Upp, upp, nu kommer det snart. Kolla klockan. Pussy, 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 pussy. Okej, okej, okej. Och ett, två, tre. Dude. Man kanske inte borde dricka så mycket limsa innan man ska pussas.